bollen till Paulinho. Paulinho! 2-0 Hammarby. Miss i AIK-försvaret. Och så säkert. Och så bra. Han avslutar det anfallet. Paulinho Guara, numera 4-målsskytt. Innebär att han är topp i skytteligan. Hammarby väntar på tillfället. Spelar säkert försvarsspel. Bollen kommer upp på vänsterkanten. Mer eller mindre väntar ut det misstaget som kändes vara på väg från AIKs backlinje. Ja, det verkar ju som AIK-backarna ska ta undan bollen här, men det lyckas de alltså inte med. Det är det han gör näst sista tillslaget när han chippar den över Sandbergs fot och lägger det till rätta för skottet. Det är väldigt, väldigt vackert gjort och väldigt bra gjort.